I den här genomgången ska vi göra uppgiften beräkna integralen. Och då har vi integralen 1 till 4 och sen så har vi f av x dx. Och i formelbladet så har vi integralkalkylens fundamentalsats och den ska vi utnyttja nu. Jag vill bara markera och visa vart du har den. Så den har du över primitiva funktioner. Och då ska vi börja med att titta på, vi får faktiskt den primitiva funktionen nu i början här. Då får vi den att i A-uppgiften så är det så att den primitiva funktionen är 5x uppe till 3. Och nu ska vi sätta in övre minus nedre. Och istället för x:et sätter vi in alltså en 4 först. Och då kommer vi få 5 gånger 4 uppe till 3 minus. Sen så har vi ettan som vi ska sätta in. 5 gånger 1 upphöjt till 3. Och det här då får vi 5 gånger 4 upphöjt till 3. Då får vi 5 gånger 4 gånger 4 gånger 4. Det vill säga det är 320 minus en femma. 5 gånger 1 är ju 5. Detta får jag till 315. I B-uppgiften. Så får vi den primitiva funktionen och då heter den 2x uppe till 3 och vi ska då använda den och sätta in en etta och en 4. Vi börjar med 4. Då går vi över till parentesen 2 gånger 4 uppe till 3 minus 2 gånger ettan ska vi också sätta in här ju uppe till 3. 2 gånger 4 gånger 4 gånger 4, då får vi till slut 4 upphöjt till 3. 4 gånger 4 är ju 16 gånger 4, 32, 64, 128 minus 2 får vi. Och detta är lika med 126.